I den här uppgiften så ska jag ange formel och namn för en jonförening som bildas. När de här olika ämnena reagerar med varandra. Barium är ett grundämne som har två valenselektroner som väldigt gärna gör sig av med dem. Och klor som väldigt gärna tar upp en valenselektron. Så det som händer här då är att en barium lämnar ifrån sig två valenselektroner till två stycken och Det som bildas då är saltet Bariumklorid som ser ut sådär. En Barium tillsammans med två Klor och det heter Bariumklorid. Litium vill väldigt gärna lämna ifrån sig en valenselektron. Det är ju en alkaliemetall och syre vill väldigt gärna ta upp två elektroner. Så två stycken Litium lämnar ifrån sig varsin elektron till syre. Och då bildas en jonförening som heter Litiumoxid. Som har kemisk beteckning så här, Litium. Och det behövdes två stycken och ett syre. Som heter Litiumoxid. Sådär! Sedan har vi Kalcium och Kväve. Kalcium är en alkalisk jordartsmetall och, och som då har två stycken valenselektroner. Kväve har tre, eh, fem stycken valenselektroner. Kväve vill ta upp tre stycken valenselektroner. Väldigt gärna. Så vad som händer här då... Jag kan skriva vilka joner som bildas här. då. Det är enklast tror jag. Kalcium, två plus laddade joner. Och den här Nitridjonen som är n 3 Och då är frågan om varje kalcium lämnar ifrån sig två elektroner och bildar kalciumjonerna och kvävet tar upp tre för att bilda den här. Så måste kalcium lämna ifrån sig totalt sett sex stycken elektroner. Så tre stycken kalciumatomer måste omvandlas till kalciumjoner. Så sex stycken elektroner går över dit. 6e-. Och då kan varje kväve ta emot tre. så jag behöver två stycken sådana där. Där behövde jag tre stycken sådana där. Så det som bildas är följande. Kalcium behövde jag tre stycken av. Och kväve behövde jag två stycken av. Sådär. Och den här heter kalcium. Um, och så sen um... Och så sen ordet nitrid på slutet. Kalciumnitrid bildas. Sen har jag aluminium som väldigt gärna lämnar ifrån sig tre elektroner och bildar al 3+. Och brom som väldigt gärna tar upp en elektron och bildar bromidjoner. Så tre stycken elektroner jag åker över här då till brom. Och då behöver jag tre stycken brom som tar hand om de här tre elektronerna som aluminium vill lämna ifrån sig. Och det som bildas då är albr 3 och det här heter ALuminium Bromid. Sen har vi Aluminium igen som vill gärna bilda Aluminium 3 plus laddade joner. Och Svavel som vill bilda Sulfidjoner S2 minus. Och då har jag samma sak här. Aluminium vill lämna ifrån sig 3. Men svavel kan bara ta emot 2, 4, 6, 8, 10 elektroner beroende på hur många svavel jag har. Så har jag två stycken aluminium så kan de tillsammans lämna ifrån sig sex elektroner. Och De här sex elektronerna de kan tas upp av tre stycken svavel. Så det som bildas är alltså AL2 S3 Och det heter aluminium Aluminium um. Och så sen så ser jag vad heter svavel som negativt laddad jord. Och den heter sulfid. Aluminium sulfid. Sådär.